Behöver din utrustning repareras? Vi utför gratis felsökning. Vi hämtar och lämnar hemma hos dig, helt utan samtal eller resor. Vi skickar ett kostnadsförslag innan vi reparerar, och vi fortsätter bara om du godkänner det. Smidigt, transparent och professionellt. Länk i beskrivningen. För att börja reparationen av BIOS på din Lenovo ThinkPad X1 Carbon behöver vi samla de nödvändiga verktygen. Du kommer att behöva en liten skruvmejsel, en antistatisk matta och eventuellt en USB-enhet för att flasha BIOS. Se till att datorn är avstängd och kopplad från strömkällan innan du börjar. Steg 1. Öppna chassit. Använd skruvmejseln för att ta bort de skruvar som håller bakstycket på plats. Det kan vara en bra idé att organisera skruvarna så att du vet var de ska tillbaka. Steg 2. Rengör insidan av datorn. Använd en tryckluftspray för att avlägsna damm från fläktar och komponenter. Det är viktigt att hålla insidan ren för att undvika överhettning. Steg 3. Identifiera BIOS-chippet. Det är ofta markerat på moderkortet. Om du är osäker, kontrollera manualen för din modell. Steg 4. Om du behöver flasha BIOS, ladda ner den senaste versionen från Lenovos webbplats. Se till att du har en USB-enhet som är formaterad på rätt sätt. Om du tycker att detta verkar svårt, kom ihåg att vi erbjuder professionell diagnos utan förbindelser och upphämtning och leverans hem till dig. Du behöver inte göra några samtal eller resor. Vi ger alltid en offert innan reparationen. Steg 5. Följ instruktionerna på skärmen för att flasha BIOS. Detta kan ta några minuter. Var noga med att inte stänga av datorn under processen. Steg 6. När BIOS är uppdaterat, stäng av datorn och sätt på den igen. Gå in i BIOS-inställningarna för att kontrollera att allt fungerar som det ska. Om det fortfarande finns problem kan det vara bra att kontakta en professionell. Vi erbjuder upphämtning och leverans hem till dig för att göra processen enklare. Ingen stress med samtal eller resor. Steg 7. Sätt tillbaka bakstycket på datorn och skruva fast det. Se till att alla skruvar är på plats för att undvika att datorn öppnas oavsiktligt i framtiden. Avslutningsvis, om du har följt dessa steg noggrant bör din Lenovo ThinkPad X1 Carbon nu vara redo att användas. Kom ihåg att vi alltid erbjuder en professionell diagnos utan förbindelser och vi ger alltid en offert innan reparationen. Tack för att du tittade! Behöver din utrustning repareras? Vi utför gratis felsökning. Vi hämtar och lämnar hemma hos dig, helt utan samtal eller resor. Vi skickar ett kostnadsförslag innan vi reparerar, och vi fortsätter bara om du godkänner det. Smidigt, transparent och professionellt. Länk i beskrivningen.